Hej och välkommen till Veaparts Garage. Idag ska vi byta till R-blå mätartavlor som passar då i C30 och C70 06013 och S40 och V50 05012. Så vi kör igång på en gång. Ska jag visa hur man tar ut själva instrumentet. Jag kan börja med att lossa på spärren här som håller i ratten och dra ut ratten så mycket som möjligt och sänka ner den så långt som möjligt. Sen har vi då en Torx 25 som sitter här uppe i det här hörnet och så en till då som sitter uppe i det där hörnet. Så de ska vi lossa på för att få bort den här ramen då. Och självklart så finns ju de här mätartavlorna till både bensin och diesel. De är väldigt enkla att byta ut. Så att vi ska börja med att bara ta ut instrumenthuset här. Så när vi har tagit bort de där skruvarna då kan vi börja med att ta tag här i mätarhuset och dra rakt mot det då. Så att vi gör sådär och på den där sidan. Och sen kan vi använda ett demonteringsverktyg här då. För att få upp en liten glipa här. Men inte trycka för mycket för det sitter även en låsning här upp till då. Då kan man ta tag i kanten här och dra mot sig då, så släpper även den då utan att den går sönder. Så kan vi ta ut den där ramen. Och när den är borta då så har vi två ytterligare Torx 25. Vi har en här ute i hörnet och en på andra sidan här då. Så att vi ska bara lossa dem då. Skruva ut dem. Och sen här nu då, det är en liten specialare som man får ta tag i hörnet här under mätarhuset och lyfta det då rakt upp tills det hoppar ur. För det sitter ytterligare en liten låsning i toppen här på baksidan. Jag ska visa. Trixa lite här då för att få ut det. Göra det försiktigt så att man inte får någon tråkig repa på glaset. Sådär. Och då ser ni här då själva låsningen och den är som sagt ihakad i ett klips här inne då, så man lyfter ur den där. Så har vi då kontaktstycket här då. Så du trycker på spärren här i mitten. Och så drar det rakt neråt. Sådär. Och då har vi fått lös hela mätarhuset. Så ska vi gå till bänken och montera mätartavlorna. Sådär. Och då ska vi ta och öppna det här mätarhuset. Och det gör vi då genom att trycka på de här små spärrarna som sitter runt om. Och det gör det ju då enklast med ett demonteringskit. Så att vi lägger den här emot och pressar. Så att den hoppar ut. Och fortsätter hela vägen runt helt enkelt. Där. Nu är det här mätarhuset det med helrunda ringar. Men det här mätartavlorna passar ju även då de som har den här utskärningen i själva ringen runt om. Och för att lossa på den här ringen så tar vi tag med demonteringskittet väldigt försiktigt här då. I kanten och drar den då rakt upp. Så har vi 3 stycken spärrar här då. Och den här behöver vi komma tillbaka på samma plats. Eller samma håll då som den satt. Så vi lägger bara upp den så där. Och så ska vi även släppa på den här då. Och då är det dags att lossa på nålarna. Det som är viktigt här är att de hamnar då tillbaka på exakt samma sätt som de satt innan. Så att gör en markering, ta en bild, någonting som det gör att du kan gå tillbaka sen och se exakt hur de sitter. För det är väldigt lätt att glömma eller ja, att det bara försvinner. Och sätter man någon fel då kommer den även visa fel sen då. Så att jag tar en bild här så ska vi se så att de hamnar tillbaka på samma sätt som de satt innan. Sådär, och då för att lossa de här så kan vi sätta in demonteringskittet i bakkant och försiktigt då pressa rakt uppåt. Och sådär, då kan vi öppna paketet här med de nya mätartavlorna. De här kommer ju levererad med en skyddsfilm på. Den sitter lite bättre än vad den här gör för de här har vi haft av och fotat en gång. Så därför sitter den inte som den ska då. Men den ska man ju ta bort då innan man monterar dem. Så, och då kan vi låsa fast de här då med ringarna. Vi sätter tillbaka den på samma sätt som den satt. Vi rekommenderar att man använder
engångshandskar för att minimera fingeravtryck eller andra tråkiga märken på de här. Och då är det dags att montera tillbaka nålarna. Så att de får du kontrollera upp mot den referensen du har. Och sedan ta tillbaka den då. Så där, då är det dags att tillbaka med glaset. Och se till då innan ni sätter tillbaka glaset att det inte är några dammkorn eller något annat tråkigt man behöver sitta och stirra på. Så mätarhuset mycket trevligare ut. Så då ska vi ta och sätta tillbaka det här i bilen. Så där, då sätter vi tillbaka mätarhuset här då. Vi börjar med kontaktstycket. Trycker tillbaka det mot där det ska låsas. Lyfter upp det och så drar ner det lite lätt bakåtlutat. Så att man känner när den sitter så här då, så att den har hakat i. Tillbaka med alla skruvar. Tillbaka med den här kåpan. Sikta in övre låsningen här. Så. Sådär, en relativt snabb och enkel uppgradering till din Volvo. De här mätartavlorna de hittar du endast på vparts.se. Prenumerera gärna på kanalen, lämna en gilla och gärna en kommentar om du har någon fråga. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.